Klara. Benen. Ja, det var det. En. 2. Bra Tobbe! 3. Kom igen. 4. 5. Kom igen nu. 6. 7. Kom igen. Bra Tobbe, kom igen. En till, kom igen. Kom igen. Kom igen nu. Benen. 1. 2. 3. 4. 5. Vilken jävla Facebook-signal. Facebook moment. Bra, kom igen. Kom igen. Många är på. 5:e. Kom igen, hela vägen. Kom igen. 6. Kom igen. Kör nu Tobbe, kom igen. 7. Kom igen. Hoppa! 8. Kom igen. 2 till. Kom igen. Kom igen nu. Bra. Bra. Snyggt. Kom igen nu. 3:e rundan. Kom igen nu. Kör Marcus. Sen är du halvvägs i varje fall. Kom igen. Bra. Lätt. Kom igen. En till. Kom igen nu. Grymt. Kom igen nu. Nu är du fan halvvägs. 1. 2. 3. Kom igen nu. Kommer vi som batteri kvar där? Man kör ju snabbt. Kom igen nu.